Ola Salo som Jesus i Getsemane, från ja, Jesus Christ Superstar. Just. Mm. Du har varit med och översatt, eller du har översatt också Jesus Christ Superstar ja, i svenska. Ja, det är jag som har gjort översättningen. Det. Eh, det måste vara liksom skönare att ha skrivit sina egna ord när man sjunger den här typen av låtar. Det ja. måste göra ganska mycket för känslan. Ja, jag är ju van vid att sjunga mina egna ord. Ja. Och, jag, och Nu när det skulle här Jesus Christ Superstar skulle framföras, då kände jag att det var... Skönt för mig, för det är så komplicerat att översätta pop och rockmusik från engelska till svenska. Och då kände jag att då ville jag åtminstone att det var, jag, jag ville sjunga. Jag, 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 det, det, var, jag, det var väldigt skönt att kunna liksom göra det själv, för då kunde jag översätta på ett sätt som passade mig bra. Vi har fått en fråga här från Cornelia i Uppsala. Ja. Fråga till Ola, Kolon, var ja. hälsad. Har du några planer på att översätta fler verk till svenska i framtiden? Till exempel Mumintrollen? Jaha, <laughs> den är väl på svenska? Jag inte. Ja, ja, ja. ja. Jag vet faktiskt inte. Eh, eh, nej, jag känner ju att jag är inte direkt någon översättare. Så. Däremot så känner jag att jag är väldigt... Eh, jag är väldigt... Jag var väldigt bekant med det här verket, Jesus Christ Superstar. Mm. Jag har kunnat det liksom hela verket utan till ända sedan jag var i 15-års femtonårsåldern. Så jag var liksom, och har tänkt väldigt mycket kring det och, och när man översätter så måste man ju också ibland tänka ut att när, när, när en mening inte låter sig översättas direkt från engelska till svenska så måste du kunna tänka ut, okej okay, vad skulle de kunna säga istället då? Här? Mm. Och det, det där känner jag att jag har en ganska, har en bra känsla för. Dels för att jag har en känsla för vad det är för stil och vad det är för ton i det här verket. Och även för att jag har ganska bra koll på Nya Testamentet. Då, som, som det ju bygger på. Nu får du ta en ny lapp. Du kan få byta här till en randiga lådan. Oj, oh, du jag vill, vill läsa. ju läsa. Ja. Charlie Norman i mm. tidningen Arbetet 91. Om du tvingades minska på din konsumtion, vad skulle du först dra in på? Oh. Jag tvingas minska... Ja, alltså det borde vara taxiresor för att det, det är ju väldigt, det är ganska dyrt. Mm. Jag skulle nog kunna cykla mer alltså, egentligen. Mm. Ja, ja. Det skulle vara det första som rök? Ja, ja men det är ju en miljöhandling också, så att det, ja, men det känns väl jättebra att svara det. Vad för skulle det vara det sista du drog ner på? Uh, um... Jag vet inte. Det sista jag drog ner på. Eh, jag vet inte. Jag, jag, jag är ganska nöjd med min konsumtion just nu. Mm. Jag liksom lägger inte massa pengar på några idiotgrejer. Liksom. Är du rik? Pff, nej, det skulle jag inte påstå. Jag har så jag klarar mig nu och ett tag mm. framöver. Men det är liksom, det vet man ju inte liksom, I, i, När man jobbar med musik och sånt så vet man ju inte när man får betalt nästa gång. Så det kan ju vara så att de pengarna jag har nu kanske jag måste leva på länge. Mm. Och då, då inser man att då är man inte så rik. Charlie Norman svarade att han skulle dra in på tv-licensen, det svinet. Det är min löne. det. <laughs> Nej, det tycker jag... Det, det, det hade inte jag gjort. Men... Äm... Mm. Vill du dra en ny lapp? Ja, absolut. Nu ska vi se här. Men du ska ge den till ja, men, mig. ja, förlåt. Jag glömmer det hela tiden. Varför ska egentligen jag dra den då? Eh, det är för att du ska vara herre över slumpen. Okej, okay. jag är slumpgeneratorn i det här spelet. Okay. Simply Red fick den här frågan i den brittiska musiktidningen Vox 98. Mm. Kan du någonsin vara monogam? Jaha, jo, det, det vet jag att jag kan. Mm. Är det lätt för dig? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Mm. Alltså, det är liksom, nej, det tycker jag är lätt och roligt och skönt. Ja. Känner du att det, är så här, att det är, att din moral säger att du ska vara monogam? Ja, men också min, min, min lustkänsla och min, min, min vad ska man säga, längtan efter livskvalitet. Säger jag det också. Det har ganska lite med min moral att göra kan jag säga. Jag mår, mår, jag mår bättre av det. Vill du veta vad Simple Redmanen sa? Jag brinner av iver att få reda på det. Ja, jag har varit monogam. Ena sidan av mig är rotad i marken, som min pappa och den andra är som en fjäril, som min mamma. Ja, det var ju ett vackert Poetiskt sätt att var. uttrycka att man var en... en eh, <laughs> att man ligger runt då, och då. Ja. Eh, Men då. Ta, ta en ny lapp, hörru det. Ja, just det. Och så ska jag ge den till dig. Mm. Här har du den, Hanna. Den här frågan fick du själv 2003 i en Café. Har du gjort världens bästa skiva nu? Uh, ja... Och 2003, vänta nu, vilket album var det då? Det var... Um... Alltså, 2003 så hade vi ju gjort In Lust We Trust. In Lust We Trust kom i hösten 2002. Mm. Så det måste vara en Ja, det, ja, det här var januari 2003. Ja, okej. Okay. Jag har ju inte gjort alltså, någon skiva på ett tag. Nej. Jag ska precis börja jobba med en New York-skiva. Och eh, det jag, den skiva jag precis har gjort är ju då den här att vi har gjort en skiva av Jesus Christ Superstar. Mm. Malmöuppsättningen och den. Och den är ju jättebra, alltså, Den är ju jättebra, jag är otroligt nöjd med den. Men är det världens bästa skiva? Ja, det, det kanske det är det inte idag. <laughs> jag har ju alltid skattat Jesus Christ Superstars originalskivan från 1970 som, som, som kanske är världens bästa skiva. Och i och med att den här skivan är som den, fast jag är med på den, så kanske jag tycker att den här är snäppet <laughs> bättre. Självgod som jag är. Men, men Ja, så att... Det... Men är det liksom någonting man strävar efter som artist? Att göra världens bästa skiva? Jag tror definitivt att jag gjorde det när vi gjorde Last for Trust. Som den här frågan gällde. Ja. Och jag är övertygad om att jag svarade ja på den ja, frågan. Du, du svarade ja. Den har ersatt mig fullständigt. Sist jag flög och planet skakade till tänkte jag det gör inget om jag störtar. Skivbolaget har redan fått mastertejpen. Som mm. minns jag att det var. När vi gjorde den skivan var jag helt inställd på att det här ska bli liksom mitt. Ordet mästerverk använder jag ofta, liksom. mm. Det ska vara mitt magnum opus. Så här några år efteråt då? Ja, vissa, vissa anser att den skivan är mitt magnum, vårt magnum opus. Och det, det är så här. Den, den, den innehåller ju väldigt mycket den skivan. Den är ju, så så jag, många har den som favoritskiva. Jag är själv väldigt, jag är förtjust i alla våra skivor såklart. Men själv jag kanske, har jag kanske en speciell relation till den tredje skivan, State of Dark. För den var så vågad när den kom och den lät så helt annorlunda än vad folk förväntade sig. Och den byggde väldigt mycket på, på ja, en vision jag hade om, om, om en ny riktning vi skulle ta som en Dark. Och det, det var liksom väldigt kul att göra en så vågad satsning och att det ändå gick så bra.